Hej allihopa, välkommen till den här föreläsningen om Simmel. Simmel är en av de mest komplexa och kanske den mest komplexa av de som vi kommer gå in på. Det är för att han är mycket mer filosofisk än vad Marx, Weber och Durkheim är. Och så. Men strukturen på den här föreläsningen kommer att vi kommer ha en bakgrund. Vi kommer gå igenom hur Simmel var, väldigt kort naturligtvis. Vi kommer titta på hans utgångspunkter och en del av detta då är någonting som handlar om metodstriden som tog sin början i runt 1848 i samband med att hegelianismen på de tyska filosofiska fakulteterna förlorade sin dominans och det uppstod ett vakuum och en diskussion om metod. Nu ska vi gå igenom och visa på hur det har betydelse för Simmel. Vi ska titta lite på Simmels analysverktyg. Vi ska titta på relationer mellan individ och samhälle. Vi kommer också gå in och kolla lite grann på kultur, objektiv och subjektiv, subjektivt medvetande. Och slutligen ska vi kolla på några typer av analyser som Simmel gjorde, som då baseras egentligen då på den här på tvåan, trean och fyran, inte på trean och trean som det står här, utan på tvåan, trean och fyran. Och så om vi börjar med bakgrunden så Simmel är ju då, han är ju då samtida med Durkheim, han är samtida med Weber, han är något yngre än Marx, han levde mellan 1858 och 1918. Simmel var jude, av judisk börd, det här har viss betydelse för hans, liksom, jag tror att det har betydelse för hans analyser faktiskt också, för att han sätt att betrakta saker som en utomstående med utgångspunkt i någon typ av diskriminering eller så i relation till just det. Simmel levde då stora delar av sitt liv i Berlin, och Berlin under den här perioden, det är fortfarande en väldigt stor stad såklart, och så, men Berlin under den här perioden var en verklig metropol, världsmetropol. Och det finns en viss poäng kring det, att han studerar liksom Berlin som en metropol och som ett sätt, när han studerar Berlin så menar Simmel då att han studerar också framväxten av det moderna samhället och att Berlin och relationerna mellan människor i Berlin utgör något typ av utgångspunkt för allting, så att det moderna samhället till slut kommer då att mogna fram i. Simmel var väldigt mycket av en särling både i sitt liv sådär, även om han då hade en stort nätverk och umgicks bland annat med Weber och så. Men inom det akademiska definitivt så betraktades Simmel som en särling. Och en sån del i det här då, det är att han var ju i princip inte obetald, men han var vad man kallar för privatdocent. Han hade ingen fast lön under större delen av sin karriär. Utan Simmel fick ju betalt med utgångspunkt i hans popularitet när han hade sina föreläsningar. Sen fick han då till slut en professur 1914 som var då fullt betald. Och det är ju egentligen då, han lever då egentligen då 4 år som då när han har betalt på det sättet. Simmel var aldrig accepterad i den vetenskapliga miljön. Han var aldrig betraktad liksom han accepterades helt enkelt inte i den akademiska och vetenskapliga miljön. Och en sånt exempel på det här, och det är att en av Simmels böcker som handlar om pengar, en av hans viktigaste böcker, den recenserades av Durkheim, en av Durkheims tidskrifter som han hade startat. Och Durkheim såg den här studien med fotknölarna, där han säger att det här är liksom ett spekulativt, icke-vetenskapligt trams egentligen. Det finns också en viss anledning till att Durkheim gjorde på det sättet. Och varför han ansågs vara en särling, och det var för att Simmel hade ett väldigt speciellt sätt att skriva på. Simmel skriver i särform oftast. De är liksom väldigt reflekterande och snarare som betraktelser än som faktiska studier. Simmel använde sig inte heller av referenser på det sätt som man tänker sig att man ska göra inom vetenskapen. Han refererade inte till sina samtida till exempel. Utan de som Simmel då tog upp, och det är inte riktiga referenser så som vi tänker, men han diskuterade i sina essäer. Så de han tog upp då, det var ju framförallt de grekiska filosoferna som Aristoteles, kanske framförallt Platon. Han tog upp om Kant, och Kant var en viktig inspirationskälla för Simmel, och han tog också upp Nietzsche, och Nietzsche var också viktig för Simmel. Och så, och det sättet att skriva då, det var någonting som väldigt många tog avstånd ifrån och menade att det inte hörde hemma i den vetenskapliga sfären eller och i den akademiska miljön.
Simmels syn på sociologi då. Alltså Simmel, till skillnad då från en sån som Durkheim, som menar i Simmel att sociologi är inte en vetenskap. Det är inte det som är poängen med sociologi. Och det är ju också lite grann till skillnad från Weber senare också. Faktiskt, även om det finns mer likheter mellan Simmel och Weber på flera andra håll. Men Simmel var ganska liksom tydlig med det här att poängen med sociologi är inte att vara en vetenskap. Poängen med sociologi är att vara en metod, och här kommer vi då kanske å ena sidan lite närmare Durkheim, för Durkheim menade ju också att sociologi är en metod, men däremot så har ju Durkheim en helt annan typ av metod än vad Simmel har, vilket ni kommer se längre fram. Och sen menar ju då Simmel då att sociologi det är en metod, men det är också ett sätt att betrakta, ett sätt att förstå. Och här har vi då en bekantskap eller närhet till Webers resonemang om Verstehen. Så. Om vi då kommer till den här metodstriden då, som är ju viktig för de utgångspunkter som Simmel hade. Så metodstriden, det handlar egentligen då om att det uppstod ett vakuum på de tyska filosofiska fakulteterna runt om på de tyska universiteten. Efter att hegelianismens fall, efter att den hegelianska dominansen vittrade sönder. Och det som uppstod i det här vakuumet var en debatt och en diskussion om vad kunskap är för någonting. Och då inte bara kunskap generellt, utan vad är kunskap? Hur kan vi nå kunskap? Hur kan vi produceras kunskap? Och de här tre delarna då hänger liksom i någon mening ihop. Och svaret på de här frågorna för Simmels del då, jag ska säga också att den här metodstriden, om den pågår om man ser från 1848, 1850 där någonstans och framåt, så får den liksom den har sin horisont, eller sitt zenit, det vill säga, den har sitt zenit under 1890-talet. Där egentligen resultatet av den här striden leder fram till att man får en framväxande kantianism, neokantianism. Alltså Kant kommer tillbaka och vi får det blir en väldigt stor betydelse på det här med erfarenhetens betydelse för att erhålla och få kunskap och så. Och det här har väldigt stor betydelse för Simmel. Och Simmel är ju i grund och botten en neokantian utifrån de perspektiven. Men hur som helst då, det här är väldigt väsentligt för Simmel, för det här är avgörande för hans val av metod, hur han ser på studieobjekt och vad som är sociologins studieobjekt. Det har betydelse för vad han betraktar som samhället, och det har till och med betydelse för de resultat han finner innan han gör sina betraktelser. Så det har väldigt stor betydelse de här delarna. Simmels utgångspunkter då, och vi kommer komma in på filosofiska resonemang här, men jag ska försöka hålla det så liksom enkelt som möjligt. Alltså Simmel är ju den mest filosofiska av de här som vi läser. Men Simmels utgångspunkt, och det är individen och subjektet. Alltså Simmel utgår ifrån subjektet, inte direkt individen som vi tänker oss som knattar omkring på gatan sådär, utan det är subjektet som är det intressanta. Men subjektet är ju så att säga, individen bär ju det här subjektet. Och det som då Simmel säger då, det är att verkligheten, och då kommer vi då tillbaka till det med vad kunskap är och så, det skapas via interaktioner mellan subjekt. Och i någon konkret mening då kan vi säga att verkligheten skapas när individer interagerar med varandra. Sen interagerar vi individer i form av subjekt. Och det här innebär ju då att verkligheten inte ska förstås som någonting som är oberoende av subjektet. Och kunskapen då om det objektiva, alltså om någon typ av verklighet, det uppstår i den här interaktionen, i det mötet med andra människor. Det är det som är det som är kunskapen om det objektiva. Det är liksom att det uppstår, det framträder här ur. Det är ingenting som finns oberoende av oss och så. Och det här är väsentliga då utgångspunkter som Simmel har. Det får ju då konsekvenser i sin tur vad kunskap är för någonting. Och då säger ungefär Simmel så här, och det här liknar ganska mycket det som Kant också resonerar kring, att ja, men det objektiva finns. Och med det så menar Simmel att det finns någonting som är oberoende av oss som människor, oberoende av oss som subjekt. Men vi kan inte få kunskap om det objektiva som bara finns. Utan kunskap om det är faktiskt objektiva, det filtreras genom subjektet. Och genom det som vi har immanent i oss själva. Om man då ska säga någonting om det här mer konkret, så innebär det helt enkelt att när vi får kunskap om faktiska objektiva ting eller fenomen, så är kunskapen, det är det som vi har filtrerat fram. Vi fyller i när vi betraktar den här, när vi observerar de här objektiva, så att säga, faktiska objektiva tingen eller relationer, vad det kan vara. Så
fyller vi och förstår de här genom att vi har en erfarenhet kring saker och ting. Så kunskapen är en filtrering. Det är när det objektiva filtreras genom våra erfarenheter. Det här får ju då väldigt stora konsekvenser kring studieobjektet också, som vi kommer komma in på. Nämligen på det sättet att vi inte kan finna oberoende kunskap om det objektiva. Så att, och det innebär ju också i sin tur att det så att säga objektiva är inte heller någonting som vi ska försöka liksom hitta kunskap om. Det här innebär då i ytterligare sin tur att kunskapsproduktion är subjektiv. Alltså kunskap är någonting subjektivt. Vi kan inte förstå kunskap som något absolut objektivt oberoende av subjekten som så att säga studerar de olika objekten. Så kunskapsproduktionen och kunskapen som kommer fram ur den här kunskapsproduktionen är subjektiv. Men kunskapen har ju också då, kunskapsproduktionen, vad kunskapen är, har ju också då en kollektiv karaktär. Och det innebär helt enkelt, då, för att vara rakt på sak, att subjektiv kunskap, det är inte individuell, utan subjektiv kunskap, den är kollektiv. Och anledningen till det här, det är ju för att om kunskapen uppstår i interaktionen mellan subjekten eller individerna, så uppstår den ju via en förmedling som i sin tur så att säga, är av kollektiv art. Alltså när vi har interaktioner så kommunicerar vi med varandra på ett eller annat sätt, antingen med ord eller med text eller med gester eller vad det nu kan vara. De här medlen för kommunikation, de är av kollektiv karaktär. Och det här innebär ju också att när vi skapar den här kunskapen i de här interaktionerna, så kommer vi att skapa dem med hjälp av de här kollektiva medlen, och på så sätt kommer också kunskapen att få en kollektiv karaktär. Och det här har ju då en sån som Georg Lukács, en ungersk marxist som faktiskt under en period hade på tidigt 1900-tal då, för 1920, som hade Simmel som handledare när han var doktorand. Han känner ju till Simmel väldigt mycket då. Han betraktar det här som, han diskuterar det här som en form av pseudobjektivitet. Det är en objektivitet eftersom den är liksom då inte någonting som individerna går omkring och bär på. Men det är ju inte heller någonting som har med liksom det objektiva att göra. Det är inte direkt det har med objektiva att göra såklart. Men det är inte direkt det objektiva, utan det är en kunskap som är kulturellt och kontextuell. Men den är då inte individuell. Den får ju också då i sin tur, som följd av det här, konsekvenser för undersökningsobjektet. Som ju då handlar om vad Simmel anser att sociologer ska undersöka för någonting. Det Simmel då säger att sociologin kan inte intresseras för kausala relationer mellan objektiva ting. Och här är ju direkt då i relation till Durkheim, som säger att det sociologin ska göra är att studera sociala fakta. Och sociala fakta kan vi förstå som ting. Här är någonting helt annat, och han vänder på det och säger att nej, men det är inte sociologi. Det är inte det sociologin ska göra. Och jag skulle säga att Simmel skulle till och med säga att men sociologin kan inte göra det. Därför att vi kan inte studera de här objektiva tingen. Vi kan inte studera de här kausala relationerna. Därför att kunskapen som vi får om de här kausala relationerna, om de här objektiva tingen, de är ju så att säga filtrerade via våra erfarenheter. Och då är inte det inte så intressant att studera det, utan det som då är mer intressant att studera, det är de här mötena och interaktionerna som då så att säga producerar den här kunskapen som vi har om den objektiva tingen. Och då skulle man då kunna betrakta utifrån ett Simmelianskt perspektiv att sociologi, det är studiet av former av möten och interaktioner mellan människor. Och motivationen till det här då, det är att det är först när människor påverkar och blir påverkade av varandra via interaktioner som samhället uppstår. Och det här har vi gått igenom. Om man då ska ha en vetenskap vars syfte är att studera samhället, då måste det ju vara formen av den här typen av interaktion som är det viktiga att studera. Så att det är ganska liksom given, enkel, logisk kedja i det här resonemanget på det sättet. Som då kan motivera varför vi har just interaktionerna mellan individer och subjekt som det faktiska studieobjektet, om vi vill förstå samhället, därför att samhället så att säga uppstår i de här interaktionerna. Och vi kan då också gå vidare med det här och säga att studiet av samhället är studiet av sociala interaktioner, och det här är på både individbasis men också på grupp, individ och gruppbasis. Vi kommer inte gå in särskilt mycket på det här med grupper, men Simmel är ganska väsentlig när det gäller just socialpsykologin och hur man betraktar gruppkonstellationer.
och vad som händer när man går från en grupp som innehåller 2 individer till 3 individer till 4 individer och så vidare. Så, och så där. Så att, det är därför man brukar lyfta de här delarna. Och så. Men det kommer inte upp särskilt mycket om det i boken, och vi kommer inte ta upp om det i särskilt mycket lätt, för att vi inte kommer ta upp det alls faktiskt i den här föreläsningen. Om man då sen går vidare till de här analytiska verktygen som vi pratade om tidigare. De analytiska verktygen för simmer är väldigt viktiga. Och en väldigt stor anledning till det är att till skillnad från Marx och Weber och Durkheim, så är inte, även om jag menar de kanske inte hade de bästa empiriska liksom, verktygen och de bästa datamaterialen, men alla de här tre var intresserade av den empiriska verkligheten av att samla in empiri. Simmel är inte intresserad av det. Han är inte intresserad av liksom empiri på det sättet, utan han är intresserad av att liksom skapa förståelse. Han är intresserad av att betrakta saker och ting och så. Vi kommer in på det senare också. Och för att kunna göra det så behöver han ett antal analytiska verktyg, och de analytiska verktygen är väldigt väsentliga. Och den första då, kanske mest krångliga av de analytiska verktygen, det är det han menar att det handlar om det med form och innehåll, distinktionen mellan form och innehåll. Och det här är då form och innehåll i interaktioner som är det väsentliga. Och då säger Simmel ungefär så att formen alltså det börjar med att konstatera egentligen att formen för interaktionen, det är det som är det sociologiskt intressanta. Så vi har form och innehåll, men det som är intressant, det är inte så att innehållet är ointressant, men det som är verkligt intressant, det är formen för interaktioner. Och sen säger han då att interaktionens form, det är mönstra former. Det har han också som faktiskt, precis som de säger i boken här också. Så interaktionens form är mönstra former. Och det här är ganska liksom, ja, men lite klurigt sätt att säga det där på. Och jag ska försöka sen baka ner det här till att få det här att bli mer begripligt. Men vi har det här så länge så att det som är interaktionens form är mönstra former. Och det tänker man så att interaktioner uppstår flera gånger. Och när det uppstår flera gånger så bildas mönster. Och det är de här mönstren som utgör då formen. Det som är det väsentliga här med relationen mellan form och innehåll, det är att Simmel menar att innehållet i en interaktion, det påverkas av formen, så att innehållet hänger ihop med formen. Innehållet, menar Simmel, är direkt, är också konstant relativt formen. Så har du en viss form, så har du en viss typ av innehåll, men om formen förändras, så förändras också innehållet. Så formen är förändlig i större utsträckning än vad innehållet är. Och så går han vidare och så säger han att innehållet är någonting då som erfars och upplevs av subjektet. Och sen säger han att formen då, det är det sätt som subjektet erfar det här innehållet. Och jag tänker att de här två sista uttalanden här, de gör det här liksom mer begripligt i någon mening. För det som Simmel egentligen menar är någonting ganska vardagligt, nämligen att när vi har en interaktion med dem, så handlar den här interaktionen om någonting. Så när vi till exempel har en föreläsning om Simmel, så handlar den här föreläsningen om Simmel. Däremot är det så att den här föreläsningen äger rum på ett väldigt speciellt sätt. Den är nämligen en inspelad föreläsning. Och då menar Simmel också att innehållet för den här föreläsningen påverkas av den här formen, av att den är inspelad. Och att den här innehållet skulle framträda på ett annat sätt, inte helt och hållet naturligtvis, men delvis på ett annat sätt, om den här föreläsningen hade skett i en sal, så som vi traditionellt har. Eller om det här innehållet hade då, så att säga, haft formen av ett seminarium. Eller om det här innehållet har haft formen av att man sitter och så att säga filosoferar över Simmel, över ett glas vin på en fredag, så får alla de här sakerna då betydelse för innehållet. Och Simmel menar att även om innehållet är väsentligt, så är det formen det som är så att säga, det sociologiskt intressant och det som borde vara centralt för sociologin. Och då kan man då, för att liksom få något litet grepp på hur Simmel faktiskt skriver med utifrån då såna, sin mer så här filosofiska stil och så, då skriver Simmel ungefär så här att innehåll är aspekter av existens. Och då ska jag säga här direkt att existens, det är alltså verklighet, det är det som Simmel menar med verklighet. Så då börjar jag om. Innehåll är aspekter av existens som är bestämt immanent i existens. I existensen. Former är slutledningsprinciper som sorterar element ur existenser och formar dem till bestämda enheter. Och det här förstår man ju då att ja, men det är inte världens enklaste språk som Simmel far med. Och det kräver liksom väldigt mycket fokus och koncentration när man läser Simmel för att liksom verkligen förstå vad han är ute efter och vad han menar. Och så. Betydelsen då av den här distinktionen av form och innehåll, vad har den egentligen? Jo, men en av de viktigaste betydelserna här, det är just det här med att ja, men
Det handlar ju om en för, att vi ska förstå. Det är en förstå en sociologi vi är inne på här, precis som hos Weber. Att vi ska försöka förstå den här formen av interaktion, det sociologer ska hålla på med. Den andra delen är här, och det är, som vi berörde lite grann tidigare, det är att det som är intressanta med interaktioner är inte det som är specifikt och det konkreta och innehållsmässiga, utan det är det abstrakta och det generella. Och det är det man ser också, som när Simmel till exempel diskuterar främlingen, så är det ju en abstrakt form av främlingen han diskuterar. När Simmel diskuterar modernitet och tar Berlin som ett exempel, så är det inte Berlin som är i fokus, utan Berlin får utgöra ett exempel på en abstrakt form. Nu händer något märkligt här. Så. På en abstrakt form, så det är det abstrakta och generella som är i fokus för Simmel. Det andra verktyget då, som analytiska verktyget, som är väldigt väsentligt, är då växelverkan. Och med växelverkan då så menar Simmel att saker och fenomen, det kan bara fastställas, alltså vi kan bara få en förståelse eller fastställa deras betydelse, värden kring saker och ting, eller hur man ska betrakta det. Men fastställas är ganska bra i det sammanhanget. Men vi kan bara fastställa det här relationellt. Så det här innebär ju då kort och gott att saker och ting får betydelse av att vi jämför dem med andra saker. Och det här innebär i sin tur att om man bara har en enda sak, så det inte går att jämföra med någonting annat, då kommer det väldigt svårt att förstå vad det där är för någonting. Vi kommer ha väldigt svårt att fastställa det. Och det exemplet då, som ett av de här exemplen som Simmel själv gör när han skriver en av sina essäer som heter Utbytet, som är då en betraktelse kring ekonomi. Han diskuterar å ena sidan, nu som sagt han refererar inte, men det är ganska uppenbart att han diskuterar utbytet, å ena sidan då Marx och Marx värdeteori, och den andra sidan då den framväxande typen av teori från den marginalistiska ekonomiska skolan under den här perioden. Det är ganska intressant det som han skriver kring det. Och så. Men det som är hans poäng här med den här linjen, det är att han säger att om du ritar en linje på en tavla, så kan du inte avgöra om den här linjen är lång eller kort. Du måste rita åtminstone en linje till, och förmodligen måste du rita många linjer till för att du ska få ett begrepp om man ska kunna avgöra om den första linjen är lång eller kort. Så det som avgör om en linje är lång eller kort, det är alltså relationellt relaterat till andra, till hur andra linjer så att säga ser ut i relation till den första linjen. Och så. Sen har vi ytterligare då ett sådant analytiskt verktyg, och det är ju då avstånd och distans. Och avstånd och distans, det handlar både om, alltså det handlar om distansen mellan individer och individer, men det handlar också om distans mellan individer och saker. Så det alltså det berör ju i grund och botten då både social distans, alltså socialt avstånd, och faktiskt fysiskt avstånd. Och här har jag tagit upp två exempel. Det ena exemplet är direkt från Simmel i en essä som han har skrivit och som heter Främlingen, där han diskuterar karaktärsdraget på främlingen. Och utgångspunkten här är att han definierar främlingen som en person då som är en potentiell vandrare. Och det som är poängen här då, det är att om man träffar en främling, så menar Simmel att det är väldigt mycket enklare att man öppnar upp för saker. Man berättar om saker och ting som man kanske inte skulle berätta för någon annan. Och anledningen till att man kan göra det är för att främlingen är då en potentiell vandrare. Alltså främlingen är någon du träffar här och nu. Du kan prata med den om saker som kan vara penibla eller som av känslig natur på olika sätt. Det är för att du vet att du inte kommer träffa den här främlingen igen. Så den kommer inte påverka ditt sociala liv i någon mening. Och det här innebär ju att den här avstånden, den här distansen, den påverkar den här interaktionen du har med främlingen. Och i sin tur så påverkar det också den här objektiva och det objektiva kunskapen och så där som finns, eller vår förståelse av verkligheten. En annan sånt exempel då, som jag tagit från Nils Christie, en norsk kriminolog, när han skrev en av sina böcker som heter Lag om mycket kriminalitet, och som handlar bland annat, så handlar den om brottsligheten, eller det handlar om samhället i Norge under ockupationen, nazisternas ockupation 40-talet. Men i den här så diskuterar han också det här, vad är det vi betraktar?
Alltså vad är det som avgör när vi betraktar en brottslig handling som grov eller inte grov? Och det är klart att det har ju med själva brottet i sig att göra såklart om vi betraktar något som icke grovt och icke grovt. Men Kristi menar också att det har att göra med hur pass nära, distansen till den som har begått det brottet, hur pass nära det är. Så ju närmare avstånd vi har till den här personen då som har begått brottet, också lite grann beroende på vad det är för brott. Men desto svårare har vi liksom, eller desto enklare har vi att så att säga tänka oss att det här var en engångsgrej eller att det inte är så farligt eller att det beror på att den här personen har speciella karaktärsdrag som man liksom får ha överseende med och vad det nu kan tänkas vara och sådär. Och det handlar också om den här typen av avstånd. Det finns flera andra sådana här exempel också som man kan dra från mycket av den här socialpsykologiska litteraturen som finns där man har diskuterat just betydelsen av det här med avstånd och distans. Och så. Jag ska inte gå in på det mer än så. Ytterligare då en sån här verktyg är med dualism. Och det Simmel då, där liknar lite grann av de resonemang som man kan hitta hos Hegel och hos Marx. Men det handlar helt enkelt om att han menar att varje existens existerar tillsammans med motsats. Och allting som existerar har också en motsats. Och det här innebär ju då att Simmel menar att vi ska förstå verkligheten utifrån konflikter och motsatsförhållanden mellan kategorier. Och så på det här sättet kan man ju möjligtvis, jag vet inte om det är helt och hållet är på det sättet, men definitivt så finns det liksom konfliktteoretiska drag som hos Simmel som man liksom ska ta i beaktande. Men då säger Simmel då att den viktigaste dualismen, det är då en motsättning mellan den subjektiva formen och den objektiva formen. Och det här kommer vi komma in på närmare alldeles strax. Och då ska vi lämna de analytiska verktygen och in på ytterligare då en del av den strukturen som handlar om Simmels syn på individ och samhälle. Och utifrån de resonemang som jag tidigare då kring det här med vad verkligheten är och kunskap om verkligheten är, så resonerar Simmel på samma sätt då om samhället. Och han säger att samhället är ingenting som bara existerar, utan samhället uppstår och reproduceras i relation med andra. Så det är någonting som också då skapas via interaktioner. Och sen säger han någonting som är väldigt intressant då, och som har väldigt stor bäring på rätt mycket av resten av diskussionen vi kommer ha under som jag kommer att bedriva den här videon. Och det är filmen då. Och det är att när vi skapar samhället i de här interaktionerna, då uppstår två världar i vårt medvetande. Den första världen då, det är den subjektiva världen. Och den andra världen, det är den objektiva världen. Och den subjektiva världen, svarar egentligen på den här frågan vem vi är. Och ur ett mer freudianskt eller psykodynamiskt perspektiv så kan man säga att den subjektiva världens medvetande utgör en berättelse om oss själva som legitimerar vår existens. Och sen är det den naturligtvis liksom, som man då kan förstå utifrån övriga resonemang, är ju den inte en objektiv faktisk sanning. Och när vi hamnar i depression eller får liksom hamnar i den typen av psykiska, om vi får psykiska problem eller vi blir deprimerade eller mår dåligt på olika sätt så där, så kan en del av det relateras till att just den här subjektiva berättelsen om vem vi är faktiskt krackelerar på olika sätt och så. Men det är för att få en förståelse kring det, att det subjektiva uppstår i den här interaktionen, alltså interaktionen mellan subjekt, så uppstår samhället, och med att samhället uppstår alltså där, så uppstår också två medvetandet, var vi har en subjektiv och en objektiva. Den objektiva medvetandet, och det ska man kunna då betrakta som det kollektiva medvetandet. Och om man då ska liksom relatera det egentligen då till den symboliska interaktionismen, så kan man liksom säga att det objektiva medvetandet, det är det medvetandet jag har om mig själv när jag speglar mig i andra. Den förståelse jag får av mig själv när jag ser hur andra reagerar på det jag gör och det jag säger. Och det är också då ett kollektivt medvetande på det sättet då, kan man betrakta det som. Och sen då så kommer Simmel in på den att det är en växelverkan mellan den subjektiva världen och den objektiva världen. Och poängen med det här, det är att den subjektiva världen och den objektiva världen liksom är inte, vi kan analytiskt separera dem från varandra, men de är inom verklig mening inte så att säga separata från varandra, utan de är en och samma. Och man kan nästan liksom relatera det här då, det är ju mycket dialektiska resonemang, så man kan nästan relatera det här när Marx då pratar om basöverbyggnad.
om exemplet med den privata äganderätten som, då, som är då ett fenomen och, som finns både i produktionsförhållanden och i överbyggnaden, så är det på samma sätt här att man kan se den subjektiva världen och på objektiva världen som liksom, det är ju en olika abstraktioner i vårt medvetande. Men de här interagerar med varandra och påverkar varandra på olika sätt också. Och slutligen då, genom att det finns en växelverkan mellan den subjektiva världen och den objektiva världen, så finns det också en växelverkan mellan individen och samhället. Sen kommer då Simmel in på, jag tar upp då nästa del här, någonting som då Simmel kallar för objektiveringsprocessen. Och objektiveringsprocessen då, den har sin utgångspunkt att vi individer, vi är kreativa, som subjekt är vi kreativa. Och när vi är kreativa så använder vi oss av vår våra förmågor som vi har immanent i oss själva. Men för att kunna vara kreativa så behöver vi ha det objektiva. Vi behöver använda oss av det objektiva för att vara kreativ. Och det här kommer bli mycket tydligare och klarare när jag kommer in på och resonerar kring kultur. För då blir det här liksom väldigt mycket mer konkret. Det som Simmel också då säger är att när vi har varit kreativa, när vi har använt oss av den här, det objektiva, vi har varit kreativa, så kommer vi då skapa en produkt. Och det här kan ju vara när vi är kreativa, kanske vi skriver en dikt till exempel. Eller när vi skriver klart den här dikten på det pappret, så då är det en produkt. Och det här är en produkt av min kreativitet. Och när den är klar, då kommer den att omvandlas till att bli någonting objektivt. Och baserat på den första punkten här, så innebär det att det jag via min kreativitet skapar, det kommer att utgöra en utgångspunkt eller hjälpa till för någon annan eller till och med för mig själv att vara kreativ i ytterligare ett steg då. Det här innebär då att den här objektiva världen, det objektiva, det växer. Den objektiva världens medvetande tenderar att vara på ständig tillväxt. Och det här är också det som Simmel menar är civilisationsprocessen. Själva civilisationen handlar om den objektiva världens tillväxt. Och det här är ju någonting då som i grund och botten är väldigt viktigt ur två perspektiv. Det ena det är ju för att den leder till, de hänger ihop naturligtvis. Det ena är att den leder till en ökning då av den objektiva, den här ökningen av den objektiva världen, den skapar också ökade ytor för oss att kunna vara kreativa. Och om vi kan vara kreativa, då kan vi också förverkliga oss själva, och det kommer vi också komma tillbaka till när vi pratar om kultur. Den andra delen av det här är att det här innebär också att vi är med kreativiteten och att vi kan vara verkligen kreativa på det sättet som subjekt, så kommer vi också att bli väldigt mycket mer individualiserade. Vi kommer få mycket mer av en individualiserad form av medvetenhet. Och Simmel in och diskutera faktiskt just de bitarna också. Och det är någonting som Simmel ser väldigt positivt på. Sen ser han också att det finns faror och problem med det här. Men som utgångspunkt så är den här objektiviseringsprocessen någonting väldigt positivt. Om man då backar tillbaka eller man då konkretiserar med hjälp av kultur, och Simmel är väldigt viktig inom kultursociologin, så tror jag att det här också kommer bli lite mer begripligt på något sätt. Och så. Men då ska man först börja med den traditionella definitionen av vad kultur är, vad Simmel menar med kultur. Och Simmel går tillbaka till att definiera själva ordet. Ordet kultur betyder att odla, och odla betyder i sin tur att förädla. Så det här handlar om en förädling av oss som subjekt. Och i förlängningen så pratar också Simmel om det här som ett självförverkligande, ett förverkligande, att frigöra potentialen till att förverkliga sig själv och sådana saker. Och här har vi då direkta kopplingar egentligen till Nietzsche och Nietzsches resonemang om Übermensch, alltså övermänniskan. Och när då Simmel då diskuterar kultur, så menar att kultur, det är det objektiva, så kulturen utgör den här utgör den objektiva världens medvetande. Alltså det är vårt, om man då pratar i durkheimianska termer, så är det vårt kollektiva medvetande. Och det här är då också när man diskuterar det transcendentala, det som ligger utanför oss själva, det som är överskridande oss och vårt eget subjekt och så. Och då kommer man ner till den här sista delen som jag redan var inne på, att kultur möjliggör den förverkligande genom att vi kan använda oss av det här objektiva, det här kollektiva medvetandet som existerar och så där, det transcendentala, så kan vi också vara kreativa. Genom att vara kreativa så kan vi då förverkliga oss själva och frigöra den här potentialen till förverkligande och så.
Och allting det här är ju väldigt bra och låter väldigt trevligt och fint och sådär och visar på någon typ av stora möjligheter för människor att kunna liksom förverkliga sig själv på olika sätt och så. Men så kommer då Simmel in på att ja, men det finns ett problem här och det är det han då kallar för kulturens tragedi. Och det är att han menar att i och med moderniteten, i och med industrialismens framväxt, i och med den starka arbetsdelningen så, och framförallt med massproduktionen, så produceras det så mycket, det skapas så mycket till, som läggs till den objektiva världens världen i vårt medvetande, att det kväver det subjektiva världens medvetande. Och det här innebär då i sin tur att det kväver vår förmåga att vara kreativa. Så att allting det objektiva runt omkring oss gör att vi får svårare hela tiden att vara kreativa, att vara skapare, att vara producenter. Och det här karaktäriserar då Simmel som att det pågående livet, vårt själva liv, det som är liksom det väsentliga livet, vårt här och vårt nu, att det får stå tillbaka för de här objektiva formerna. De objektiva formerna svämmar helt enkelt över oss och så. Och man skulle kunna bara betrakta det som att det finns så mycket böcker ute idag så att vi skriver inte böcker längre utan vi läser bara böckerna. Och böckerna är så att säga massproduceras, de innehåller egentligen inget innehåll som är någonting som är kreativt och som liksom leder till någon typ av förverkligande, utan de är tomma. De är liksom, består av dramaturgi i någon mening bara. Och här har vi också då en ganska sån här kulturkritisk, civilisationskritisk sida hos Simmel. Och i grund och botten kan vi ju säga då att det här handlar om att, om man då skulle liksom uttrycka det på väldigt konkret, med väldigt konkret ord, så handlar det här om att ja, men vi har blivit konsumenter. Vi är inte längre producenter. Vi producerar inte längre. Och om vi inte kan producera saker och ting, då kan vi inte vara kreativa. Kan vi inte vara kreativa, kan vi inte förverkliga oss själva. Och är vi dessutom bara konsumenter så kommer vi att, så att säga, utgräva oss själva från den här kreativa förmågan och vi kommer bli som tomma blad, precis som att den här litteraturen och böckerna som man producerade, filmerna vi har idag och så vidare, egentligen inte innehåller något, har något verkligt innehåll, utan de är egentligen bara tomma. Och så Simmel var väldigt kritisk då till den här typen av massproduktion. Var väldigt kritisk till den framväxande kapitalismen, men naturligtvis på ett helt annat sätt än Marx. Och där Simmel var mer tillbakablickande än vad Marx kanske då i någon mening, hur man nu ser på det, var framåtblickande. Ytterligare en sak då som Simmel tar upp då är penningekonomin. Han menar att moderniteten, den karaktäriseras av penningekonomin. Det kännetecknet för moderniteten är penningekonomin. Och det kan ju för oss vara ganska liksom svårt att greppa utifrån att för oss är penningekonomin något väldigt naturligt. Men Simmel levde under en period där människor fortfarande kommer ihåg hur det var att, och i stora delar av Tyskland också under den här perioden, så på landsbygden och så var ju ekonomin kanske inte dominerad av pengar på samma sätt, utan det var andra institutioner som löste liksom fördelningen av resurser på olika sätt och vis och sådär. Och så att det är en liksom väsentlig del att lägga in här. Det som är då problemet med pengar, det som Simmel då säger är pengars själva funktion, det är att pengar gör så att saker som inte är lika varandra, som inte går att jämföras med varandra, som är helt enkelt kvalitativt olika, så gör pengar att de här blir lika. Man kan på jämlik basis göra värderingar kring de här. Så vi kan jämföra en klocka mot en sko. De har ingenting med varandra att göra, men vi kan med hjälp av pengar kan vi jämföra dem. Och det här innebär ju då att, och det här är då, det, vi gör alltså då jämförelser med saker som egentligen inte passar sig att göra jämförelser med. Och det här innebär då att vi blir allt mer kvantifierbar. Alltså vi tittar på saker som vi kan kvantifiera. Vi värderar saker utifrån det vi kan kvantifiera, inte utifrån kvalitet. Och det här menar också Simmel att det tömmer ju allting på innehåll. På, alltså att saker och ting blir innehållslösa och blir meningslösa om vi bara kan liksom förhålla oss till dem i kvantifierbara termer. Och Simmel menar att det här gäller också de sociala relationerna. Att i och med pengar så kommer de sociala relationerna att bli kvantifierade. Att de kommer kvantifieras och man kommer tömma dem på deras kvalitativa innehåll. Och konkret så innebär det här att om vi träffar något nytt subjekt eller någon ny människa så där som vi umgås med, så när vi fattar beslutet om vi ska umgås med den här människan eller inte, så fattar vi inte det på basis av någon kvalitativ karaktär hos det subjektet och i den här relationen.
Utan utgångspunkten är ju en kalkyl, och vad kan jag tjäna på, vad är jag kan vinna på att ingå då i den här sociala relationen. Och det här menar ju Simmel då att det är ju väldigt liksom problematiskt, en problematisk sida av penningekonomin och av moderniteten. Han för också ett liknande resonemang i relation till den framväxande storstaden och moderniteten i sig. Han menar att de möjliga interaktionerna i stora städer, som då i det här fallet i Berlin, de är så oändligt stora så att vi människor tenderar att inte orka med dem, och då blir vi blasé inför dem. Och sen man diskuterar sådana saker som att även om man befinner sig i en miljö eller en omgivning där det finns otroligt många människor, så är det just i de miljöerna som vi är som mest ensamma. Det är för att vi orkar inte med alla sociala relationer, så att vi så att säga stänger av och vi blir blasé i relation till dem. Så, nu ska vi gå in på typer av analyser då. Och det här kommer då baseras, som jag sa, på det här med synen på samhället, utifrån analysverktygen, utifrån det här med individ och samhället. Men den första handlar just om det här med filosofi och samhället. Och det här är ju faktiska studier, det är titlar på studier som Simmel har producerat. Här har jag ändå funderat på det här med samhället är möjligt. Och det här har man diskuterat och kommit fram till, det här med de här betydelsen av interaktioner för hur vi förstår samhället. Och då skapandet av de här två medvetandet, det objektiva och det subjektiva, världens medvetande. Världen och vårt medvetande. Han kommer också in på historien och för en liknande diskussion där. Han menar att historien handlar inte om det som har skett förr i tiden. Det är inte det som är liksom historien. När vi läser om historien är det inte liksom en avspegling av det som har hänt från förr i tiden. Utan historien är berättelser vi har här och nu som så att säga karaktäriserar och legitimerar den samtid vi lever i utifrån vår bakgrund eller vår historik. Så historien är liksom inte objektiv på det sättet. Han är också inne på sociologins problem, som också har tagit upp. Och så diskuterar han då kategorier av mänsklig upplevelse. Sen har då den andra delen då, eller den andra typen av studier han gjorde, är då former av social interaktion. Och här studerar han då konflikt som en social interaktion. Han studerar dominans som en social interaktion. Prostitution, naturligtvis utbytet som jag har tagit upp. Med exemplet med linjen, som det handlar om utbyte, alltså som är de beträffande ekonomin, ekonomisk teori och socialitet. Han studerar också sociala typer, och här har vi tagit upp om främlingen redan, men det finns då motsvarande den fattige, girigbrukande och sparsamma, äventyr och normalia, som då på samma sätt är den här typen av, så här vi ser den här, det som Simmel intresserar sig för är inte det konkreta innehållsmässigt, utan det är abstraktionerna och det generella. Så främlingen är en generalisering av liksom den här potentiella vandraren. Former av individualitet. Här har ju då Simmel studerat kultur, subjektiva kulturen, han har studerat modernitet, han har studerat med frihet kontra framväxten av individualitet och sådana saker. Individualitet och de sociala strukturerna, det här vi kommer in på det med storstäderna och det andra livet, som jag pratade om, det här med att vi människor tenderar att bli blasé när vi har för allt för mycket sociala interaktioner. Men han är också inne på det med grupper, gruppexpansion, vad händer med en grupp som expanderar från 1 till 2 till 3 till 4 och sådär, och så hur det här då hur utvecklingen kan relateras till individualitet. Han har också skrivit om det. Och den sjätte då, delen av de här olika typerna av studierna, så är han då inne på det med form mot livsprocess. Han var intresserad av dialektik av förändring, och här har han då studerat den här transcendentala karaktären av liv, konflikten i den moderna kulturen och sociala former och inre behov. Alltså det här är då studier som han har gjort som just handlar om den här förändringsprocessen utifrån ett där livsprocessperspektiv. Så, det var den sista sliden jag hade för den här. Jag vet att det här kan vara liksom framstå som ganska komplext och sådär, men ni får försöka kolla i litteraturen, och så får vi ta och diskutera det här helt enkelt på seminariet. Annars så får jag tacka för mig.